Vi ska få en presentation. Hej, Magnus Kålsjö heter jag. Jobbar som konsult på PwC med frågor kring e-förvaltning och öppna data. Har ett förflutet på regeringskansliet och jobbat med samma frågor som Henrik nu har på sitt bord. Delvis lite olika saker. Så det är lite... Kanske känner en viss lojalitet till de här frågorna. Jag ska byta mikrofon så att jag kan styra presentationen. På PwC har vi tittat lite grann hur det ser ut med öppna data i Sverige. Vi har gjort en studie där vi har gått igenom bland annat de projektsatsningar som Vinnova har gjort när man har stöttat olika projekt för öppna data. Vi har också analyserat vilka datamängder som det finns, hur de ser ut, genom vilka områden, vad de har för kvalitet. Och rapporten har delvis finansierats av Vinnova och den finns tillgänglig elektroniskt. Jag vet inte om ni kan se adressen, men den är bit.ly/odse2014. Inte jättesvårt att komma ihåg, hoppas jag. Jag gjorde den i morse när jag satt och väntade på flyget. Jag tänkte att det kunde vara smart att ha en kortare adress än de här långa som det annars blir. Vad efterfrågas för data och hur kan man veta det? Det har gjorts lite olika försök. Det har gjorts en studie i Spanien där man har frågat stora återanvändare av data vilka data de vill ha. Vi har tillsammans med Örebro kommun för något år sedan tittat på vad framförallt mindre utvecklare men också några större vill ha. Då har vi fått adresser från olika hackathons och tävlingar och sånt som har varit och skickat ut en enkät. Men de staplarna ni ser här, det här bygger på efterfrågningar som skickas in till den brittiska dataportalen data.gov.uk. För de för då statistik över vad som efterfrågas och också vilka som gör det. Undrar om jag kan förstora upp min bild här lite grann, men kanske inte. Det stora i alla fall, det som är svårt med det här också, det här är självklassificerade klasser och man kan sätta det i fler och vissa är lite svåra att skilja från varandra. Men den stora efterfrågan finns inom samhällsdata, det finns också en hel del inom miljö. Nu pratar jag ur min minnesbild för det är lite svårt här att se ur min vinkel. Jättebra. Så, nu ser jag. Fantastiskt. Och sjukvård är också en område som är stort. Tittar man då på vilka som efterfrågar så ser man att det är faktiskt privatpersoner som står för den största efterfrågan på nya datamängder. Och sen är det små och medelstora företag och startups som de har som uppstartsidéer. Och det här kan man då till exempel tänka att det här med demokrati och insyn är trots allt en ganska viktig aspekt. Det finns ett intresse av att se hur förvaltningen hanterar sitt uppdrag. Men ser man på vad man ska ha det till så ser man att om privatpersoner, ja, personligt bruk, det är den mörkaste färgen. Privatpersoner är mitten stolpen. Det är ungefär en tredjedel av privatpersonerna vill ha. Men sen vill de titta lite grann på forskning. De har också affärsverksamhet, lite affärsidéer. Man kan ju tänka sig en sån Sveriges mest nedladdade app, ifall jag har mina uppgifter rätt, det är Res i Stockholm. Det görs för en privatperson på sin fritid utan någon ersättning. Då skulle typiskt då falla in i den här stapeln. Här. Stora företag, affärsverksamhet såklart, och likadant på startups och små företag. Och sen är det väldigt mycket också inom akademisk forskning där då efterfrågas en hel del data. Om man ser på det arbete som har gjorts i Sverige, här har vi då frågat de som har arbetat med öppna data, de myndigheter och kommuner som har gjort projekt som har finansierats av Vinnova, det är den databasen och kontaktpersoner vi har använt. Så vi har frågat om har ett arbete kommit till användning? Och då säger 67%, ja, både internt och externt. Det har varit nyttigt både för oss på insidan av verksamheten, men vi ser också att det har kommit till användning utanför. Och de som säger att det bara har varit intern användning är 13% och bara extern är 17%. Så en stor del, det är både inre och yttre nyttor med öppna data.
Och så har vi frågat då, men vilka nyttor tycker ni att ni har uppnått? Och då är det lite, man ser det finns lite olika interna och externa nyttor. Besparingar har man inte uppnått så mycket, varken externt eller internt. Men när man har uppnått det så säger man att det är nog externa, yttre intressenter som har uppnått det här. Men framförallt så har man sett att det finns nya möjligheter att utveckla tjänster. Och det märker man av också internt. Och internt ser man också att det har varit en kunskapsresa. Man har fått mycket ny kunskap som har varit värdefull i organisationen. Och sen när det gäller det externa så ser man ökad transparens som en väldigt stor nytta. Och man kan också se att man har fått en förbättrad informationsstruktur. Det här har varit en katalysator för att förbättra sin informationsstruktur. Och också kunnat göra förbättringar inom IT, vilket är då en stor intern nytta som många har identifierat. Vi har då hittat 655 öppna datamängder i Sverige. Nu vet jag sedan den här släpptes för en månad sedan ungefär, en och en halv, så har det kommit till några nya, några ganska spännande datamängder. Länsstyrelsen i Örebro har till exempel släppt sin leverantörsreskontra, där man kan se hur de, vad de betalar för fakturor. Men är det här mycket eller lite? Kan vi då undra. Är det här bra? Om man säger, USA mäter sitt i hundratusentals datamängder. Storbritannien i tiotusentals datamängder. De organisationerna som faller under PCI-lagen, som när man tillgängliggör data för att andra ska använda det, och man då, och också de som omfattas av offentlig- och sekretesslagen, det är ungefär detsamma. Då pratar vi om en 800 ungefär organisationer. Så det är då knappt en datamängd per myndighet eller per kommun. Och jag frågar, handuppräckning, hur många tycker det är bra? Nej, okej, inga händer uppe. En tredjedel dessutom kommer från Stockholms stad av detta, som har gjort ett stort arbete i att släppa data. Tittar man då på vem som publicerar så ser man att det är ungefär jämnt fördelat mellan kommuner och statliga myndigheter. Det är 47% kommuner, 44% statliga myndigheter. Lite privata aktörer. Akademi och forskning har vi skilt ut i en egen liten mängd för att de har ett undantag i PCI-lagen hittills, så det kommer bli ändring på det. Och tittar man då på vilka kommuner så är det då Stockholms stad som är stor, men också Örebro är stor, Linköping, Umeå, Luleå och Göteborg. Det är de stora som ligger i framkant bland kommunerna. Och tittar man då på vilka typer av data så ser man väldigt mycket hamnar i sociala frågor. Och då kan man undra, men vad är det här för klassificeringar? Det här är ju inte samma som fanns i Storbritannien. Det här är en klassificeringsvokabulär som heter Eurovoc. Det här är EU-kommissionen som har tagit fram den från början för att beskriva alla dokument som framställs inom EUs olika organ. Men som man nu har bestämt att det här ska vara en gemensam europeisk standard så att man ska kunna lätt hitta data från olika länder och koppla ihop och beskriva. Svagheten i den här då är att den är framtagen för att beskriva data som tas fram inom EUs myndigheter. Vilket gör att den är väldigt tung och väldigt detaljerad i frågor om jordbruk, internationellt bistånd, politik. Men lite svagare inom sånt som inte faller riktigt inom EUs domäner som sociala frågor och utbildning och skola. Och där det finns väldigt mycket offentliga data framförallt i kommuner. Och det gör att mycket hamnar inom sociala frågor som är ett jättebrett fält. I det här. Man säger att det finns en hel del kartdata och sånt som har publicerats av kommuner. Information om intressepunkter borde man inte ha en ganska stor stapel geografiskt. Nej, inte i Eurovoc, för Eurovoc är geografiskt ortsnamn och också kan vara geografiskt, alltså kan vara organisationer som EU kan hamna där som i den form av en politisk geografisk organisation. Så att det blir lite otydligt. Polisverksamhet anses vara politisk medan domstolar anses handla inom rättsväsendet. Så det är lite klurigheter. Men sociala data är stort, det publiceras mycket. Och också miljödata. Och miljödata var ju något av det som var väldigt efterfrågat. Och också transportdata, och det är också något som är efterfrågat. Och där också finns en stor ekonomisk nytta i det här. Och tittar man då på användbarheten i det här. Är de här data lätt att använda? Behöver jag ha en särskild programvara? Kan jag lätt koppla ihop det med andra?
Ja, det ser ganska bra ut. Här har man då en modell som man kallar femstjärnemodellen. Där man säger, har du en stjärna, ja, men då har du i alla fall släppt ut någon form av data. Men den är inte maskinläsbar. Det kan vara till exempel så här PDF-dokument som är ganska svårt för maskin att läsa. Är det två stjärnor, ja, då går det att läsa med maskiner och automatiskt och förstå. Men du behöver ha en särskild programlicens som du betalar för, till exempel Excel. Och tre stjärnor är ett vanligt komma separerade värden till exempel. Du behöver inte ha någon säkert programvara, ett öppet format. Och fyra och fem stjärnor, då pratar man om att då har du också beskrivit datan semantiskt och länkat ihop de andra källor. Men väldigt mycket, 70% drygt, är trestjärnigt. Och de som missköter sig mest med att ha att man behöver ha en säkert programvara, det är myndigheter. Kommuner är lite bättre på detta. Och ser man då att kan man nå den här med en API, kan maskiner prata med varandra och utbyta data automatiskt, kan jag fråga en maskin och få ett maskinsvar, så kan man det i ganska stor grad, i alla fall när det gäller kommuner. Och det är då återigen Stockholms stad som drar upp det här, för det har varit deras huvudsätt att publicera data, att göra dem tillgängliga via sådana här maskin till maskininterface. Så det är lite mer än 40%. Statlig sida så är det ungefär 30%. Och här är det då en sån som SMHI till exempel som är med och drar upp det här, för de har ju mycket sån data. Så att det var de siffrorna jag hade. Det finns lite fler i rapporten som ni gärna får läsa. Och den rapporten kan jag säga, den bidrar lite grann till, vi har jobbat tillsammans med SQL också med ett ramverk för att publicera öppna data för kommuner framförallt. Men där man kan göra en modell för att göra kostnads- och nyttokalkyler på data. Och det här är lite grann ett underlag för att förbättra det ramverket också. Det kommer att uppdateras här till hösten, det som finns utlagt på SQLs hemsida. Tack Magnus.